god morgon, äntligen fredag. Jag håller faktiskt på, jag har införskaffat mig en ny brandvarnare. Så jag håller på att fixa ordning den och håller även på att fixa mina nya batteridrivna ljus. För det är nämligen så att förra söndagen var det ju första advent. Och nu på söndag är ju andra advent. Det tänds ju väldigt mycket ljus nu. Och som vi sa i måndags så vill vi att ni kollar all brandutrustning som ni har hemma och även på skolan faktiskt. Så jag tänker så här att nu får ni en påminnelse här av mig. Så ska jag faktiskt ta och ringa till Lydia också på mina henne. Så hon kollar det här innan hon åker till jobbet. Ha det bäst, trevlig helg! Hej Emma. Ja men toppen, då ska jag ta och kolla det lite snabbt nu innan jag åker. Super, då ses vi snart. Hej då! Hej allihopa! Jag pratade precis med Emma och fick en påminnelse om att jag behövde kolla brandvarnaren. Och det var ju tur, för jag hade ju faktiskt glömt bort det. Så att jag tänker jag ska kika på batterierna och se så att det fungerar som det ska. Hoppas ni har gjort detsamma hemma. Annars så gör det i helgen. Så får ni ha det så bra. Och så ses vi på måndag igen. Hej då!